Fan vad namn där. Ja. Är vi på Disneyland? Här är det typ alla som dog när de byggde skiten. Ganska många fick sätta livet till som du ser för att bygga denna park. Det är namn överallt. Är du locken, André? Ja, nej, det ska jag köpa. Helt sådär skulle jag ha en sån här musikbalong. Vilken krull! Ja, vi har precis åkt Space Mountain och jag gråter som ett barn. Det ser man på Niklas visir. Vilken jävla drag! Nackspärren åker till lux. Ja, jävlar, jag slog ju varenda jävla kroppskorosol. Jag tror han fick lite ont i huvudet. Ja, jag fick fan också. Vilken jävla drag då! Jag fattar ingenting, helt plötsligt får man spinnar och grejer. Men jävlar, vi loopar upp och ner. Oh, jag fattar ingenting vart man är. Vi är upp och ner. Ja. Men vi får åka in i en jävla planet också. Åh oh, jävlar, vi känner helt sjukt. Jag sätter mig. Sätt på den gröna. Henrik vill alltid ha med. På den gröna flotten tänkte jag. Ja, tjej, titta. Det ser ändå. Kommer bli grön i röven. Sitt och njut lite. Vänta. Magisk värld för en magisk kille.
välkomna. Filmar du nu eller?